Ja, hörni, riktigt, riktigt varmt välkomna ska ni vara till gudstjänst idag här i Pingstkyrkan i Jakobstad. Och vi har fin besök idag, det vill jag säga. Vi har biskop emeritus Erik Wikström och hans hustru Kerstin med oss. Och jag tycker att vi ska ge dem en riktigt varm applåd här att börja med. Ni är varmt välkomna. Vi har mötts ibland i olika sammanhang och nu är det en stor glädje att få ha det här Erik och predika Guds ord för oss idag. Erik är ju en väckelseman, har vuxit upp här i trakten i olika väckelserörelser och tjänat Gud som också evangelist i början, det vet jag. I luthersk inre mission, var med också när inre missionshemmet köptes in, det som finns idag på Gertruds. Så det finns mycket kopplingar till inre missionshemmet via också vår församling och många av er som är här idag. Så nu ska vi ha en härlig gudstjänst. Den här dagen har ju börjat så fantastiskt fint med ett riktigt OS-guld i hockey. Så hörni, det kan ju inte finnas något annat än en seger i luften en sån här dag. Och jag tycker att vi ska resa på oss och så ska vi be för vår gudstjänst tillsammans. Och sen ska vi sjunga stående första salmen. Så låt oss tacka Herren. Herre, vi prisar och lovar dig för denna segerns dag. Herre, vi lyfter våra blickar upp till dig. Vi vet att ifrån dig kommer allt gott. Du är barmhärtighetens fader, du är nådig, du är stor i nåd. Och vi prisar och lovar dig denna förmiddag. Och vi ger hela gudstjänsten i dina händer. Vi ber, kom helige ande, andas på oss med din fräscha vind. Lyft vår blick och vi tackar dig Jesus att du är uppståndelsen, du är livet. Du är segerfursten från Golgata. Tack att du är med oss. Välsigna ordets förkunnelse idag. Allt som ska ske här i kyrkan. Herre, vi öppnar också våra hjärtan för dig. Och vi ber, rör vid oss. Rör vid djupet av våra hjärtan. Herre, det är vår bön. I Jesu namn. Amen. Herre, vi förblir stående och så sjunger vi en psalm här som jag tror många av er känner väl till. Varsågoda. Sjung om Jesus, han är den som spiran bär. Halleluja, hans är makten, hans allena segern är. Hör hur sångerna från Sion brusar som en mäktig flod. Jesus alla folk och stammar återlöste med sitt blod. Halleluja, ingen ensam, ingen hjälplös lämnats kvar. Halleluja, tro sin tillflykt och sitt ljus i Jesus har. Fastän skyar honom lyfter bort och ingen honom ser, glömmer vi dig var han lovar, alltid ska jag bo hos er. Halleluja, du som bjuder syndare
till bords med dig. Halleluja, öppnad famnen är för alla och för mig. Över jordens vid din förbön genom dag och natt oss nå. Bed för mig inför din fader, du som vid hans sida står. Halleluja, konungarnas konung är du och förblir. Halleluja, födda kvinna är du och du blev som vi. Jag ska läsa ett kort Guds ord som har rört sig i mitt hjärta. Och jag tänker nu inför den här öppningen efter vår tid av nedstängningar och restriktioner och vi får mötas på nytt, så är det alltid lite ibland osäkerhet i luften och folk funderar, ska jag söka mig till kyrkan eller ska jag stanna hemma? Men jag tror att det är oerhört viktigt att vi som Guds folk vågar se framåt. Och våga lyfta vår blick och inte tappa tron på Guds möjligheter. Han är mäktig, och jag har haft ett ord i mitt hjärta som har snurrat. Det är från Habakuk, en av de små profeterna. I Gamla testamentet, kapitel 3 och vers 2, så säger den nya översättningen av folkbibeln så här: Herre, jag har hört budskapet om dig och jag bävar. Herre, ge liv åt ditt verk i våra dagar. Låt det bli känt i vår tid. Och den gamla översättningen som, om vi ska säga, som Paulus och Jesus läste ur, 1917 års översättning. Där står det: Herre, förnya i denna tid dina gärningar. Jag tänker på den där meningen. Förnya i denna tid dina gärningar. Hur viktigt det är att Gud på nytt får komma till oss. Som han har gjort tidigare. Och jag har ägnat en del av tiden i vår nedstängning här att läsa en del väckelselitteratur om beröringar när Guds ande har kommit över städer, över byar, över folk. Och jag tycker det är fantastiskt. Till exempel i Burma så finns ett folkslag som heter karenner. Och det har kommit en hel del karenner till Finland under olika perioder. De har varit väldigt svårt förföljda också för sin tro. Men de, nästan hela det här folkslaget i Burma, Myanmar som det heter, kom till tro i en stor väckelse genom ett redskap som Gud sände dit och började förkunna. Och de har baptistiska rötter, många av dem är baptister. Och det intressanta jag hörde nu, Erik och Kerstin bor ju i Borgo, men i ett litet bönehus utanför Borgo i Vålax, där min mamma kommer ifrån. Ett bönehus som byggdes på 30-talet, ett litet missionshus. Jag tror att du har predikat där flera gånger, många gånger. Där samlas nu idag
karenner. Och de fyller det här bönehuset, kanske 50, 60, kanske upp till 70 karenner samlas i ett bönehus i Borg och Skärgård. Och jag tänker, hur fantastiskt är det inte? Gud ritar om kartan i den här tiden och han går nya vägar och han för samman folk från olika bakgrund, från olika folkslag. Och så smälter vi samman i en oerhört fin enhet i tron. Är inte det här underbart att vi får stå tillsammans? Att Gud gör någonting över hela vår värld. Jag är djupt fascinerad över det. Och jag tycker den här texten, Herre, förnya i denna tid dina gärningar. Det ska vara en bön som vi ska ha framöver. Och vi kommer att utlysa också en böneperiod här i församlingen. Och jag tycker att det här bibelordet får gärna finnas med i den bönen som vi ska ha. Vi ska ha 21 dagar bön innan påsk här och börja samlas för att tillsammans komma inför Gud. Så förbered er på det. Sen här lite annat jag vill gärna lyfta fram idag. Och det är det att om du finns med här som är intresserad av att gå en alfakurs. Vi kommer att starta en sån här i Elinförsamlingen så snabbt vi har tillräckligt med anmälningar. Så det finns möjlighet redan nu att gå in på vår hemsida elim.fi och göra en anmälan. Man hittar i rubriken på hemsidan ganska snabbt. Det står alfakurs och så går man in i en talong och anmäler sig. Och när vi har tillräckligt många anmälda så kör vi igång och då tar vi kontakt med alla er som är intresserade. Så det här kommer att rulla på under vårvintern här, hoppas vi. Och jag tror inte att alfakursen behöver desto mera förklaring. Det är en grundkurs i kristen tro där vi sitter i små grupper och funderar på svåra frågor, diskuterar och nötar och blötar och ser vad Guds ord säger. En fin möjlighet. Sen har vi också vår resa på gång till Vuokatti. Vi ska ordna en bussresa dit den 12/3. Och det finns också möjlighet att via hemsidan anmäla sig till den resan. Låt budet gå. Det blir en endagstur. Vi startar tidigt på morgon. Så skidar man i Vuokatti. Det tar drygt 3 timmar att köra dit från Jakobstad. Så det är också en sån här gemenskapsdag som man kan gärna hänga på med. Det är om det. Det är mycket som kör igång. Kören övar på tisdag som vanligt. Så det är också en fantastisk sak. Vi startar också kidsarbete idag. Och vi kommer att nu framöver ha upp kyrkan för barnaktiviteter. Och det tyvärr har vi inte lyckats hålla igång det riktigt bra under själva den här pandemin. Och så det är mycket, tyvärr mycket barn som är också smittade här i stan just nu. Det drar som en löpeld genom alla fotbolls- och ishockeylag, den här covid-vågen. Men det är snart förbi, tack och lov. Det om det. Nu tycker jag att vi ska sjunga tillsammans. Jag vill gärna välkomna upp det här teamet så ska vi inför Herren. Och barnen, om de finns här, så får gärna gå upp till barnutrymmena. Gud välsigne er. Så ska vi vara en liten stund här inför Guds ansikte innan gäst Erik predika för oss Guds ord. If you are here and you don't have translations, you can take the headphones over there. You will get translation also during the whole meeting. Så är det. Nu ska vi ännu bara stilla våra hjärtan och så går vi inför Gud. Här är vi, öppna våra hjärtan för ditt tilltal. Vi öppnar våra hjärtan för din
beröring. Och vi ärar dig, Jesus. Du som är över alla andra namn. Jesus, du som strålar av skönhet och klarhet. Låt ditt namn bli ärat och efterföljt i vårt land. Det är vår djupa bön. Vår längtan. Välsigna också stunden här när vi ska upphöja dig. Amen. Amen. Hörrni, vi sjunger och prisar Herren. Vill du sitta eller stå? Det är bra. Ni som är hemma följer oss digitalt idag så får hänga på. Varsågoda lovsångarna. Oändlig och för evigt, du som har skapat allt, Gud allsmäktig. Genom helige ande gav du oss Jesus Krist, vår Herre och Frälsare. Vi tror på Gud vår Fader och på Jesus Krist, Guds son. Vi tror på helig ande, vår Gud är tre i en. Vi tror att Jesus uppstått och gett oss evigt liv. Vår tro är byggd på det namnet Jesus. Du led och dog på korset, du kom till vårt försvar. Din nåd är vår räddning. Du gick till dödens rike och stod i härlighet för evigt på tronen. Vi tror på Gud vår Fader och på Jesus Krist, Guds son. Vi tror på helig ande, vår Gud är tre i en. Vi tror att Jesus uppstått och gett oss evigt liv. Vår tro är byggd på det namnet Jesus. Vi tror på Gud vår Fader och på Jesus Krist, Guds son. Kyrka i enhet byggd på dig. Vi tror att vi ska uppstå i Jesu återkomst. Vår tro är byggd på det namnet Jesus. Vi tror på Gud vår Fader och på Jesus Kristus son. Vi tror på Jesus.
vår far Gud, och vi älskar dig. Vi lyfter upp ditt namn på jorden. Låt ditt rike nu bli synligt i vår lovsång. Och dina mäktiga ord ibland. Du är stor, du är stor.
Ja, kära vänner, jag får tacka för inbjudan. Den kom i september, så det är några veckor sedan. Det var så att pingstveckan hade en sån här seniordag på Sjömansro i Lappvik utanför Hangö. Och det var två stora predikanter, det var Patrik och jag. Och det där. Och han höll ett bibelstudium som var, jag kan berätta för er att det var bra. Så jag noterar att ni är i trygga händer här i Elim. Och så höll jag jag skulle tala om vad din undervisar någonting om hur det är att bli pensionär. Och det där. Och tydligen gjorde jag inte helt bort mig, för han efteråt sa han, kan du inte komma till min kyrka och predika? Och jag funderade, jo, när jag i februari, då kommer vi alltid hem till Kronoby. Vi har en liten lägenhet i ett radhus där. Och ända sedan Kerstin var lärare där i Borgå, så var det alltid till sportlovstid där vi åkte upp i februari. Och så sa jag att i februari ska jag kunna komma. Och så 20 februari blev det. Här står jag och kan inte annat. Det där. Jag har ju som sagt, som ni förstår, hamnat att jobba som biskop ganska länge i Borgå stift, 24 år, från 83 till 2006. Och när man brukar fråga att vad har man i det system som finns i lutherska kyrkan, att vad är biskopen till för? Och om man skalar bort allt vad han eller hon gör och blir med en sak kvar, så då är det att förrätta prästvigningar, att ordinera till prästämbetet. Vara med om att välja och sända ut och välsigna och skicka ut. Och det är ett allvarligt sak, så att det där är väldigt komplicerat. Och det där, jag brukar alltid göra så i något skede i den där processen. Att jag brukar titta den där kandidaten i ögonen och fråga. Tror du på Jesus? Ber du till Jesus varje dag? Och jag brukar liksom vilja att den här människan ska svara på den frågan och titta sin biskop i ögonen. Och jag vill liksom, och att han eller hon ska inse att det är det viktigaste. Tror du på Jesus? Lever du i kontakt med Jesus? Och så brukar jag säga, ännu en sak skickade mig iväg med en maning, att sen då du står där i predikstolen, när du första gången är där i kanske en församling som de känner inte dig och du känner inte dem, så då ska du inte börja predika med samma. Hålla en föreläsning där då plötsligt. Utan då ska du berätta vem du är, och du ska berätta hur du har kommit till tro på Jesus eller varför du är inte troende. Presentera dig själv så att de vet. För jag sa, där sitter alla och funderar på att den där prästen där i predikstolen. Att vad betyder det här för honom eller henne själv? Står hon bakom det här eller han bakom det här? Tror han på Guds ord? Så berätta lite om sånt här. Så att de två sakerna brukar jag alltid ha med. Och då får jag ju leva som jag lär. Och då säger jag först och främst, jo, yes, jag tror på Jesus. Det är det viktigaste i mitt liv. Jag lever ständigt i kontakt med Jesus, tycker jag. Hur jag tror, hur jag har kommit i tro, det kan jag egentligen inte riktigt förklara. För det är det största under som har skett i mitt liv. Att jag får säga att jag tror. Och skulle jag säga att jag inte tror, så skulle jag ljuga, för jag tror. Så att, yes, jag tror på Jesus. Och sen den där presentationen, den skulle bli väldigt lång, så jag kan inte hela mitt hela CV. Och det finns så många skikt hos dig och mig, inte sant? Om du skulle börja berätta vem du är och så här bortåt. Om jag nu håller mig bara till den här evangeliska
andliga biten. Jo, du sa där i början, Patrik, att jag började som evangelist. Det stämmer. Kom in i den femte väckelsen då, i början på 60-talet och var med Stig-Olof Fernström med om att starta studentmissionen. Och jag blev anställd i Luthersk inre mission för att köta om en väckelse som hade startat där i Helsingfors och också studentmissionen som jag också skötte om i början. Så jag var evangelist, vilket ledde till att jag inte ens blev någon präst, fast jag studerade till präst. Och domkapitlet och biskopen sa nej, det går inte. Så där var jag. Men småningom blev det en präst av mig i alla fall. Så den identiteten bär jag djupt i mitt hjärta. Men jag har varit missionär och är missionär. Jobbade i Afrika med Kerstin på 70-talet. Och efter pensioneringen så tågade vi upp till Finska missionssällskapet före pensioneringen. Och sa att här har ni två som gärna åker ut vart som helst i världen. Och det där, och det var fem för att vi skulle hamna till Hongkong. Men det där, det blev tillbaka till Makumira prästseminarium. Då var det ett universitet där vi var fyra vintrar från 2006 till 2011. En underbar tid var det igen. Som missionär, jag både inre missionär och yttre missionär, det känner jag på mig. Det där biskopsåren, det egentligen tycker jag det är mer en parentes i mitt liv. För att det där, jag hade aldrig tänkt bli något sånt och det där. Men det fick jag köta och det var en underbar tid det också. När vi kom hem sista gången från till påsken 2011. Från en sån här runda det vinterhalvåret där i Tanzania. Så då funderade jag, vad ska jag göra nu då? En sån här pensionerad biskop passar egentligen ingenstans. Det finns en oskriven lag att man får inte blanda sig i det som efterträdaren gör. Hur den kliar i fingrarna och säger något sanningens ord så ska man vara tyst. Och det, där, det är inte lättaste. Och det där, så vad ska jag göra nu då? Men då föll mina ögon föll på ett ord i Filipperbrevet 1:25. Där Paulus mediterar över att ska han lida martyrdöden där i sitt fängelse. Eller ska han få komma ut och ännu röra sig och förkunna Guds ord. Och han känner på sig att det blir nog det senare. Att han ännu ska få besöka de troende. Och så står det där i Filipper 1:25 att att hjälpa dem till framsteg och glädje i tron. Och då gick ett ljus upp för mig. Jo, där har jag det. Här har jag min uppgift för resten av livet. Jag ska hjälpa de troende till framsteg och glädje i tron. Och det håller jag på med. Och därför är jag här. Jag gjorde ett kontrakt med vår Herre att det där att jag bjuder ut mig, inte ut mig någonstans. Men om någon bjuder mig någonstans så svarar jag ja, om jag nu anser att det är möjligt och så här bortåt. Och det är orsaken till att jag nu står här. Tack ska du ha. Så jag är här för att hjälpa er, om Gud ger nåd därtill, till framsteg och glädje i tron. Andra har andra uppgifter, men det här håller jag på med. Det där. Så jag känner mig som predikant. Ganska mycket som lekmannapredikant. Jag går i min fars fotspår. Pappa Edvin var folkskollärare. Men han reste hela tiden på kallelse och förkunnade Guds ord. Och jag känner mig stolt över att gå i pappas fotspår. Men samtidigt upplever mig nog också som bibellärare. Och egentligen är det jag har hållit på med hela tiden. Att undervisa Guds ord. Och jag tycker det är så underbart. Och därför jobbar jag hela tiden fortfarande med Bibeln. Det var någon som frågade häromdagen, vad gör du riktigt? Så svarade jag att jag försöker komma underfund med vad kristendom är för någonting. och det betyder att det där, det är ju som en källa. Kristendom kan inte bli vad som helst. Kristendomen är inte som en ström som tar emot nya bifloder och kan bli vad som helst. Icke så. Utan det är mer som en källa med fasta gränser.
Och när jag sjunger här fina sånger om, som också markerar gränserna. Men den här källan är oändligt djup. Du kan ösa hur mycket som helst. Du kommer aldrig till botten av Kristi kärlek. Längden och bredden och höjden och djupet. Så att det får vi hålla på med. Och det är underbart. Om jag skulle predika nu idag här i Stadskyrkan eller i Pedersörekyrka. Jo, jag kan säga att jag har anmält till både Mia i Pedersöre och Jokkum i Jakobstad att jag är här. Och jag har fått grönt ljus. De har välsignat min vistelse här och jag hälsar från dem. Det där, om jag skulle predika en luthersk kyrka idag. Idag är det andra söndagen före fastetiden. Och i min kyrkas kyrkohandbok så står det då att det är söndagen Septuagesima. Septuagesima, 70 dagar till påsk. Nu vänder vi liksom blicken mot korset. Septuagesima. Och då skulle jag predika idag över en text som finns i Lukas 8. Temat är sådden av Guds ord. Och den här texten handlar om hur himmelriket är som när man sår säd i en åker. Och det faller på berggrunden och det faller på stigen på vägen och plantörden och tistlar. Men det faller också i god jord. Och varje gång som vi förkunnar här, Patrik här eller jag nu, när vi förkunnar så, det är en åker här också. Ni är en åker och jag sår ut Guds ord. Eller som man säger på vår dialekt, man trasar. Ni vet, trasar. Det fanns en predikant, en lekmannapredikant i Kronoby när jag var mycket ung. Xavier Ant. Han var en levande legend. Han talade bara klingande dialekt. Inte ett enda ord högsvenska i sin förkunnelse. Och folk skrattade lite åt Ant. För han hann inte nå med sitt jordbruk utan han var så mycket ute och predika. Och det där frun var inte så glad. Och det berättas att då han en gång kom sent hem så var frun lite arg att var hade du varit nu igen. Men han hade kommit hem via kyrkbyn och de ansågs att där i kyrkbyn var det ganska ogudaktiga. Så han sa att jag måste stanna i kyrkbyn och trassa lite. Så därför blev han försenad. Och jag har bara ett minne av Tjejerant. Mitt hem, Hofsala skola där vi bodde, lärarbostaden. Det var i praktiken nog ett bönehus. Det var möten jämt och ständigt. Folk kom, predikanter från höger och vänster. Och jag har ett minne av Tjeverant. Han stod där och talade dialekt och hade stor röd näsa. Och min bror Håkan, tre år äldre bror Håkan och jag, vi satt i dubbelpulpet. Och vi tyckte det var så komiskt så vi stoppade näsdukar i munnen och höll så här. Så ni ska höra så vi skrattade. Men det var så otroligt humoristiskt. Vi förstod ju inte vad vi höll på med. Så jag välsignar Tjeverants minne. Och folk sa att ja, ni skrattar åt honom, men när folk ska dö då kallar ni på Ant. Men jag kommer inte att... Ja, det här är bara inledningen tills vidare. Och det, Patrik gav ett farligt löfte till en pensionär. Han sa att du får ta hur länge du vill. Och han kommer nog att ångra sig bittert här om en stund. När man har en pensionär som har suttit bara och tänkt ha så mycket man skulle säga. Så jag kommer inte att tala över det här utan nu går jag till texten. Och det, jag har fått för mig, att, jag kan inte förklara varför, men jag har fått en text som finns i Lukas 18 från vers 9 framåt. Så här står det. Till några som litade på att de själva var rättfärdiga och som såg ner på alla andra riktade han denna liknelse. Två män gick upp till templet för att be. Den ene var farisé, den andra tullindrivare. Farisén ställde sig och bad för sig själv. Jag tackar dig Gud för att jag inte är som andra människor, tjuvar och bedragare och horkarlar eller som tullindrivaren där. Jag fastar två gånger i veckan. Jag lämnar tionde av allt jag köper.
Men tullindrivaren stod avsides och vågade inte ens lyfta blicken mot himlen, utan slog sig med händerna mot bröstet och sa: Gud, var nådig mot mig syndare. Jag säger er, det var han som gick hem rättfärdig snarare än den andre. Jag tittar på en engelsk kommentar, och där förklarar det så här inledningsvis: Two men went into the temple to pray, but only one of them prayed. Prayer must be addressed to God, and the Pharisee was not really interested in God, but only in himself. Alltså, två män gick till templet för att be, men bara den ena av dem bad. Bön måste vara adresserad till Gud. Men farisén, han var egentligen inte intresserad i Gud, utan bara i sig själv. Och här i min bibel så har jag hittat fem i hans korta bön. Fem gånger har jag ring runt ordet jag. Jag, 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 jag. Han var intresserad mest av sig själv. Ja, det står här så här att farisén, han ställde sig och bad för sig själv. Så han intog den grekisk form där ställde sig, som markerar liksom att det, där ställer jag mig, där står jag. För sig själv. Och han bad så han skulle synas. Lite avskilt från andra. Han bad högt. Och det var normalt i den judiska miljön också. Man läste Bibeln, läste skriften alltid högt också. Så när Filippus såg den etiopiske hovmannen komma med sin vagn och läsa från skriften, så hörde han honom läsa Jesaja. Han läste högt. Och när Jesus bad i Getsemane, jag brukar fundera, hur vet vi vad han bad? Han bad högt, men lärjungarna, de tre, sov. Någon måste ha hört honom. Och det mest sannolika är att där bland buskarna fanns Markus, Johannes Markus, han som har skrivit Markus evangeliet. Och han berättar Markus i sitt evangelium att de grep en yngling och de fick tag i hans linneskynke, höftskynke, och han sprang bort naken. Det var skamligt. Och det mest sannolika, det var han själv som hade funnits ganska nära och hört Jesu bön. Man bad högt. Och Jesus bad verkligen högt. Hebreerbrevet säger att han nästan ropade ångest i Getsemane. Och det var jag i det här fallet. Det finns två typer av kristendom. Egocentrisk kristendom och teocentrisk eller kristocentrisk kristendom. Och här har vi nog modellen för den egocentriska versionen, som väldigt mycket kretsar kring jag och mig och mitt och så vidare. Och han räknar upp här vad han gör och vad han inte gör och vad han är och inte är. Och han tackar Gud för att han inte är som andra människor. Och så är det tjuvar och bedragare, horkarlar eller som tullindrivaren där. Och så berättar han om vad han gör. Ja, han fastar två gånger i veckan. Enligt lagen så skulle det räcka med en gång per år, stora försoningsdagen. Åtminstone då måste man fasta. Men det fanns nog andra möjligheter förstås att fasta på olika sätt. Det där att fasta två gånger i veckan, måndag och torsdag, Det fanns inget krav på det, men det var då att man ville vara riktigt from och visa att man tar det på allvar. Och lämnar tionde av allt jag äger, allt jag köper. Och det var också en överloppsgärning. Därför att man skulle ge tionde av markens gröda. Men inte står det någonstans att allt vad man köper. Men eftersom man inte kunde veta det på torget, Om den där produkten hade då också, den som hade producerat hade gett tionde, så för säkerhets skull så gav han tionde också av det han köpte.
Så han tyckte att han låg bra till där i Herrens hus. Han behövde ingen nåd. Han behövde bara bekräftelse på nåden. Att allt var okej. Och han gick hem med gott hjärta, så att säga. Tullindrivaren igen. Han stod avsides och vågade inte ens lyfta blicken mot himlen. Tullindrivaren. Han slog sig med händerna mot bröstet i sin bön, i sin förtvivlan. För många år sedan var jag i Durham i norra England och höll predikan i en högmässa där i en stor katedral. Och den liturgen som skötte liturgin, han var förfärligt högkyrklig, om jag får säga så. Det där, han hade alla möjliga konster och det ledde nog till att man allt intresse kopplades till att vad ska han göra nu sen då? Och vid syndabekännelsen stod han och dunkade så här. Så jag tänkte, vad har han för fel? Men det där jag fick höra efter, att jo, men så här gör många, att med modell från tullindrivaren, att man i syndabekännelsen dunkar. Och nu inför jag inte denna sed här. ni får dunka i hjärtat. Men det där, det var nu så tullindrivaren. Så han var verkligen illa ute. Man kan ju säga till och med att han var ett hopplöst fall. Ett hopplöst fall. Utanför Guds församling. På grund av sitt yrke. Och det var stängt i alla riktningar. Det står här att han vågade inte ens lyfta blicken mot himlen. Så han kunde inte ens se uppåt. Det var bara Guds vrede och dom. Och inte kunde han se bakåt. Där fanns alla hans synder som hade samlats. Och inte kunde han se framåt. Han kunde inte lämna sitt yrke. Hur skulle det gå med familjen då? Och det där han. Och ju frommare människorna var, desto sämre låg han till. Så han låg illa till. Så hans enda smala hopp, det var Gud. Gud själv. Att Gud ändå på något underligt sätt och mot all gällande lära och teologi dock skulle vara barmhärtig mot honom. Det var hans enda sista raka svaga hopp. Han satte sitt hopp till Gud och Guds barmhärtighet. Och sen kommer Jesu domsutslag. Till sist. Jag säger er. Det var han som gick hem rättfärdig snarare än den andra. Han vände sig till Gud. Gud var nådig. Och Jesus säger, jag säger er. Det var Guds ord till honom. Och då kommer vi till det här kristocentriska kristendomen. Som inte kretsar så mycket kring mig och mitt, utan Jesus. Det är han som är subjektet. Och jag minns från min biskopstid att jag fick ofta den här frågan, hur ska det gå för kyrkan? Och det går ut för hela tiden, tycker många. När adrenalinet brukar stiga ibland, så brukar jag säga, det beror helt enkelt, helt bara på vad Jesus kommer att göra. Det är hans business. Det är inte vårt. Och så är det också här. Och Gud välsigne er. Att Jesus gör stora ting här, underbara ting. Det är hans business alltihopa. Jag säger er. Och det här är också en bild av det man brukar kalla rättfärdiggörelsen. Och det är ett svenskt ord som är ganska vilseledande egentligen. Leder tankarna lite fel. Svenska folkbibeln har att Gud förklarar rättfärdig.
rättfärdig förklarandet. Det grekiska dikaioo översätts på engelska med justify. Rättfärdiga. Och vad är det frågan om? Vad är det frågan om då? Jo, det är just det samma som det står här. Ett gudomligt domsutslag som gäller den som har fått trons gåva. Där den helige ande har verkat, där evangeliet har förkunnats och väckt tro hos människor. Och då är det gudomliga domsutslaget, det är okej med dig. Det är rätt ställt med dig, du som har fått komma till tro. Och som den helige ande har fått komma till med sin gåva. Och det här var en väldig kamp för Paulus, som vi läser i Galaterbrevet och Romarbrevet speciellt. För det fanns sådana som började förkunna att det räcker inte med tron. Och det kom predikanter i släptåget till honom, först i Galatien och lite överallt. Och sa att nej, att det där som Paulus har sagt, det är nog lite för enkelt. Det räcker inte. Är det hedniska män som har kommit till tro, så måste de lappa i med omkärelsen. Och det finns vissa andra saker som hör till det här paketet. Att det räcker inte med tron. Och man kan säga att Paulus kamp hela vägen ut där i Galaterbrevet och Romarbrevet är att hamra in att det, tron räcker. Tron räcker. Vi behöver inte lappa i med något Kristus plus någonting annat. För detta som kommer efteråt tenderar sen att ta hela intresset. Och tron försvinner. Så att jag säger er, jag tycker att vi ska komma ihåg det här, att det är underbart. Underbart att få leva med den vissheten. Han gick hem rättfärdig. I 1917 års bibel så har man lite, fick man inte rätt, för där står det att han gick mer rättfärdig, mer än den andra. Precis som det skulle vara en skala. Att den här tullendrivaren gick mer rättfärdig och den andra lite mindre rättfärdig. Icke så. Därför att det handlar om barnaskap. Det handlar om att bli Guds barn. Att höra till familjen. Och du kan inte, då är det antingen eller. Du kan inte vara Guds barn mycket eller lite. Du är Guds barn. Hur rokot den går för dig. Gud är god. Så det är fråga om någon totalitet, skulle jag gärna säga. Han gick hem rättfärdig. Guds barn jag är. Axaliga ro och glädje sjunger vi. Eller som Seurosenius i en sång. Ängsliga hjärta, upp ur din dvala, glömmer du alldeles bort vad du har. Frälsarens vänskap, nåd och gemenskap, ännu han lever den samma han var. Och sen en vers vidare, att Gud är i Kristus ännu din fader, sonen är ännu din broder som dog. Trofaste anden ännu vid handen, städs i dig leder, är detta ej nog? Frågetecken. Är detta ej nog? Ja, kära vänner, det är nog, det räcker. Det räcker, och vi får säga halleluja och prisa Herren för hans nåd. Gud välsigne oss alla. Tack ska ni ha. Det går en väg mot framtiden, det hörs en sång från himmelen.
fyller himlen med sin sång. Det sjunger evigheten lång. Vi sjunger ära till ditt namn för frälsningen du åt oss vann. Och hela himlen stämmer in, all makt och härlighet är din. Det står ett land i folkets mitt, i stora skaran klädd i vitt. Dess blod har kanske finns med i vår gudstjänst och lyssnar och har lyssnat i dagens förkunnelse och du upplever på ett sätt att du inte ännu har funnit en levande tro på Jesus, då skulle jag önska att vi skulle be tillsammans. Jesus står alltid med öppna armar, bjuder in oss till gemenskap, och det är så viktigt att hitta den personliga tron, att göra ett personligt möte med frälsaren själv. Att vi har vår sak klar med honom som har offrat sitt liv för oss. Hans blod som vi sjöng här tvättar oss vita såsom snö. Jesu blod, det är ett universal tvättmedel för synden som gör att vi kan få förlåtelse för allt som vi har gjort. Och vem har inte gjort synd? Vi står alla där som syndare. Men tack och lov, det finns ett blod som gör att vi får börja om helt och hållet från början. Vi får ställa våra fötter
på en klippa och uppleva rening. Fantastiskt. Och jag tycker att vi ska i avslutningen här be tillsammans. Om du finns med som har, kanske känner vånda inför framtiden, men också lite vånda över din egen situation, då ska vi be om syndernas förlåtelse och rening. Är ni med på det? Jesus Kristus, du som är alltings kärna och kärna, du som har stigit upp genom himlarna och sitter på Faderns högra sida, tack att du är väl förtrogen med allt vad vi går igenom. Du är vägen, du är sanningen, du är livet, du är den gode herden. Och nu ber vi Jesus att du ska rena oss från all synd, att du ska tvätta oss rena med ditt dyrbara blod. Tack att vi får äga hopp i dig. Vi får knyta an till dig. Jesus, vi bekänner att det är du som är Herre i vårt liv. Vi bjuder in dig in i våra hjärtan, in i vårt liv. Kanske vårt trasiga liv eller vårt välordnade liv. Men du är välkommen Jesus. Ta kontrollen. Ta över. Det är vår djupaste bön. I Jesu namn vi ber. Amen. Amen. Vi ska ännu be för behov. Om du finns med i vår gudstjänst. Och jag skulle gärna önska att Erik, kan du tänka dig komma upp och be för böneämnen. Om du finns med här och har kanske nöd, sjukdom i din kropp, eller du har någon på ditt hjärta som du vill lägga fram idag i förbön, så får du gärna hålla upp din hand. Jag tror att det finns flera här som har böneämnen med sig och händer kommer upp överallt. Erik, ta oss med i bön. Tack Jesus för att du är här. Jesus, vi tackar dig för att du har all makt i himmel och på jord. Och att du har lovat att vara med oss alla dagar. Herre, du ser var och en som har sträckt upp sin hand här. Du känner hur han eller hon har det. Och vi kallar nu ner din kraft och nåd. Välsignelse. Om så behövs helbrägda görelse för den som hade svårt. Tack att vi får både nämna och lämna våra bönämnen för dig. Och lita på att du bär oss. Amen. Halleluja. Halleluja. Äran är din och makten. Evigheternas evighet. Amen. Halleluja. Vill du be välsignelsen också över oss? Ja. Böj era hjärtan för Gud och ta emot välsignelsen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och var er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och ge er frid. I Guds faderns och sonens och den helige andes namn. Amen. Tack. Halleluja. Vi ska till avslutningen av vår gudstjänst så ska vi också bära upp en kollekt idag. Och sen ska vi ha gemenskap kring borden tillsammans. Det är lunch idag efter gudstjänsten också. Det är alltid lika trevligt att få sitta ner och se varandra i ögonen. Vi har haft väldigt lite sånt just nu. Men vi samlas i lilla salen här efteråt. Men nu ska vi uppbära kollekten. Och jag läste
för ett tag sedan, det kom över en gammal bok. Och jag tror att det var så att biskop Erik var i och predika här i nejden någonstans. Och man hittade ingen kollektbox. Och så sa en liten flicka i möte, men vi kan väl använda biskopen. I småbönders. Det finns såna här intressanta böcker. Och nu när den här koppen kommer så får du leda din gåva. Och det är jätteviktigt, hörni, att vi ger i glädje. Bibeln säger så att Gud älskar en glad givare. Du kan också ge via bankterminalen här bak i salen också. Eller via MobilePay som kommer upp här. Men vi sjunger Pärleporten till sist. Och så offrar vi. Så vill jag säga ett mycket stort tack. Erik och Kerstin, att ni kom. Det var en glädje. Välkomna igen. Som en härlig gudomskälla, rik och mäktig, ljud och stor, är den kärlek, nåd och sanning som i Jesu hjärta bor. Han har öppnat så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. En gång som en jagad duva, som en sårad jord jag var, men ett djupt förkrossat hjärta Jesus ej förskjutit har. Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma. Över alla under, allt förlät han mig en gång. Om hans underbara godhet glad jag sjunger nu min sång. Han har rätt.
så att jag